Jag kommer vara jättenervös. Men jag älskar Mello jättemycket. Jag har ju kollat på Mello sedan liten liksom. Och lilla 11-åringen i mig skriker ju. Jag föddes i Venezuela. Att komma till Sverige som 6-åring var ju ensamt. Jag hade ju inga vänner förutom mamma då. Mamma har ju varit min hjälte. Hon är alltid den som supportat mig när det kommer till allting. Så mamma är ju numero uno. Jag har dansat hela mitt liv till karibiska vibes. Tambores, alltså så här. Och sen så har jag ju växt upp i Sverige där det finns pop. Så sätter man ihop dem så blir det jag. I min låt så sjunger jag ju spanska och svenska. Och därför så sjunger jag faktiskt sjunger svenskan. Och väldigt mycket svenska, så det är nytt för mig. Känslan innan jag går upp på scen är pissjobbig. Men det är skitbra att vara nervös, för då tar man verkligen ut allting.